Hej och välkomna tillbaka. Magnus Skog heter jag, analytiker på Erik Penser Bank. Med mig har jag Anders Storm, VD för Sivers. Vi kommer att ha en presentation i ungefär en kvart 20 minuter. Under den så kan ni ställa frågor på YouTube och så kommer vi ha en frågestund i slutet i ungefär 5-10 minuter där jag ställer frågorna till Anders. Så Anders, varsågod. Tack så mycket, Magnus. Ja, hej, jag heter Anders Storm. Jag är koncernchef för Sivers Semiconductors och jag ska ta igenom bolaget, börja med lite av standardbitarna och sen försöka fördjupa mig in i vad vi håller på med. Så Sivers Semiconductors är ett halvledarbolag som gör chip inom 5G och till laserchip inom något som vi kallar för photonics. Bolaget är för närvarande noterat på Nasdaq First North, har varit det sedan 2017. Och vi håller nu på att jobba för en notering på huvudlista här under juni månad. Vi hade en omsättning på ungefär 96 miljoner förra året, 2020. Vi finns på tre platser, huvudkontoret i Kista. Vi har ett kontor i Glasgow också, vår fotoningsverksamhet. Och vi har kontor i Göteborg. Vi är 103 anställda nu. Och vi har en väldigt hög andel med personer som är högutbildade. 20 stycken är PhD-er. Vi håller på att anställa väldigt kraftigt just nu, att 20 annonser ute. Vi har stängt 10 stycken nya anställningar bara under första kvartalet här. Så vi har en väldig fart framåt. Vad gör vi för någonting då? Jo, men vi gör chip till 5G. Och då är det någonting som kallas för RFIC-chip. Och vi gör också då moduler, antenner som vi sätter de där chippen på. Och det kan man då skicka ut radiovågor i luften. Och det kan man då använda för olika typer av applikationer. Till exempel det som kallas för fixed wireless access eller då trådlöst bredband för gigabithastigheter. Eller meshade nätverk eller kopplingar till tåg och så vidare. För att ge en liten bild av hur de ser ut då, så är det ungefär så här chippen ser ut. De är ganska små, men de kan skicka då upp till 5 gigabit per sekund, exempelvis lösningar. Vi säljer, förutom det då, så säljer vi också evalueringskit. De här evalueringskitten är vårt sätt att vinna kunder. Och de här kitten då leder till vad vi kallar för en design win. Och en design win är när en kund har helt enkelt bestämt sig för att designa bara med oss en framtida produkt inom de här områdena. Och vi har för närvarande 21 sådana design wins. Vi sålde 150 stycken sådana här EVK förra året, vilket var nytt rekord. Och vi lade på 9 stycken nya design wins under förra året. Här kan man se exempel på produkter som vi idag finns inom då. Det ena är att det är sådana här typ av small cells eller då det här fixed wireless access. Då är man i en small cell eller en hemmaenhet som kallas för CPE, Customer Premises Unit. Eller så kan man då vara på tåg, exempelvis som vi är i England med Blue Wireless och EVO Rail, exempelvis. Vi har också varit med Blue Wireless på McLaren-bilar och testat tekniken i flera hundra kilometer i timmen. Där vi kan då få gigabit-hastigheter. Så hela det här bygger på höga frekvenser som används då i den mest effektiva 5G-tekniken som finns då. Utöver det så har vi ett andra ben som vi kallar för photonics. Där gör vi lasrar. De här lasrarna används då i fiber till hemmet eller i datacenter. För att skicka datatrafik, man gör helt enkelt så att man skjuter ut ljus i fibern och det är den här själva lasern som vi bygger. Sen så gör vi också något som kallas för sensorer och det är liksom samma sak. Man skickar ut ljuset fast man skickar ut det i luften istället. Man träffar något, det studsar tillbaka. Jag ska försöka förklara lite bättre hur det går till strax. Men där har vi vunnit och varit väldigt framgångsrika nu under de sista 2 åren. Vi köpte ju det här bolaget då 2017. Och vi har nu fått in 2 stycken Fortune 100-kunder, alltså då stora amerikanska företag. Och det tillhör ju då de största teknikbolagen i USA som vi nu jobbar med i 2 olika projekt som jag ska berätta mer om. De här olika sensorerna, det kan vara allt ifrån man använder då till självkörande bilar eller till ansiktsigenkänning, fingeravtryck eller man mäter en molekyl i luften eller vad man gör för någonting. Vi har tyvärr inte fått berätta exakt vad man gör då med de här lasrarna till de kunderna vi jobbar med. Men det är inom de här områdena det ligger. Och bara för att få en uppfattning hur de där ser ut då, så kan man säga att det är väldigt, väldigt små grejer som vi gör liksom nere på chipnivå i vår egen fabrik i Skottland som man kan se en del av här.
Och hur funkar en sån här sensor då? Om man tittar på det så finns det då en emitter, en sändare som skickar ut något, träffar ett objekt, kommer tillbaka och går in i en detektor. Det är sen då integrerat ihop då de här emittrarna och detektorn som vi då gör med en annan silikonbit som kallas för silicon photonics. De sitter ihop i en enhet. Sen finns det hårdvara och mjukvara och lite så. Det är det som är själva sensorn. Men vi gör själva den här lasern och är experter på det då. Det är väldigt höga frekvenser. De är mycket pyttesmå de här. Och sen kopplar man då den här datat in till så att säga CPU:n eller vad det nu är då på den här enheten som vi jobbar med. Och i det här fallet då så rör det sig om konsumentelektronik då i ett av fallen så att säga åtminstone. Och det som vi gör i det här då, det är de här emittrarna och detektorerna. Och när vi började det här första projektet 2018 så hade vi bara emittern. Nu har vi också liksom lyckats ta konkurrenterna ut och även ha detektorn i det här projektet. Så att, det är väldigt spännande att gå framåt och vår kund har investerat nästan 85 miljoner kronor hittills i att ta fram den här produkten som vi håller på med. Och som sagt, det är ett av USA:s största teknikbolag som vi jobbar mot. Så vad är det som har hänt då under de sista 5 åren i bolaget? Vi har ju jobbat väldigt mycket med att förändra och transformera det här bolaget från vad det var i början till det är nu. Och vi hade ungefär 800 aktieägare 2016. Idag har vi 20 000 aktieägare. Vi håller nu på att flytta in på huvudlista. På den tiden var vi på aktietorget. Vi har gått via First North upp till huvudlistan som är målet. Vi köpte det här bolaget som heter då CST Global i en M&A i 2017 för ungefär 180 miljoner. Vi har också under de här åren då fortsatt att utveckla nya produkter inom 5G som vi började dra fram då 2016. Och under tiden har vi liksom byggt till med ungefär 21 stycken design wins under den här perioden. Och vi har även skapat ett väldigt intressant ekosystemsnätverk inom 5G-delarna med bolag som NXP, Amplion, Integrated Device Technology och stora andra bolag som vi jobbar tillsammans med. Det har gjort att vi nu befinner oss då in i 2021 i en väldigt spännande tillväxtfas. Och vi har under nu tiden börjat att exempelvis då anställa mycket mer folk. Vi har på väg att öppna ett kontor i USA. Vi ska anställa 4 personer där exempelvis. Vi har 68% av vår försäljning i USA just nu. Så att det är väldigt viktigt att vi har fötterna på marken där. Ungefär 20% av investerarna är institutionella investerare. Vi har fått in ganska mycket starka sådana genom åren. Vi har haft med oss Swedbank Ny Teknik under de 3 senaste åren som exempelvis Penser tog med in i bolaget för ett par år sedan. Och vi fortsätter helt enkelt resan till exempelvis Nasdaq här. Om vi tittar lite då på hur såg 2020 och Q4 ut. Vi hade vårt bästa EBITDA-resultat år för år. Minus 3 miljoner bara i Q4. Tyvärr på grund av covid så omsatte vi då bara 100 miljoner ungefär i förra året. Men för 5 år sedan omsatte vi 18, så vi har vuxit på väldigt, väldigt bra. Vi har ökat på antalet design wins under året från 12 till 21. Vi har sålt 150 stycken EVK:er under året, vilket är en väldigt viktig del för att vinna nya design wins nu under 2021. Vi har 2 stycken Fortune 100-bolag som jag nämnde. Jag ska berätta mer om dem. Vi har tagit in och har en väldigt stark kassa så att vi gasar ännu mer nu inför året. Men om vi tar ett steg tillbaka då liksom och försöker men varför gör vi det här? Vad är det som liksom ligger i detta? Och det som driver på behoven här är ju datatrafiken som ökar precis hela tiden. Här har vi ett exempel från Ericsson hur trafiken har exponentiellt ökat och vi använder 2G, 3G, 4G och nu 5G där man verkligen kan få gigabithastigheter och framförallt den här millimetervågstekniken som vi har kan ge gigabithastigheter och då i första hand till bredband till hemmet och fixed wireless access här nu från början. Och vi har då under de sista 6 månaderna eller sista delen av förra året haft en väldigt bra utveckling på affärer. Vi tog våran största kund hittills här under Q3 som är ett New York-listat bolag. Ordern är estimerad till 480 miljoner i 3 år då vi ska börja leverera vår nya teknik med dem från 2023.
Det här är då till sådana här CPE-er i hemmet och det är då till en av de stora operatörerna som i slutändan är deras kund i USA. Det finns ju tre stycken, så får man väl gissa vem det kan vara. Vi tog in även en annan kund här från Litauen i Q4. Där vi också har en estimerad order på en 3-4 år framåt på 70-80 miljoner. De kommer ha redan produkter under Q3 Q4 i år är meningen. Så vi har liksom adderat på ett order backlog här som är estimerat upp mot 550 miljoner framöver. Vi har utöver det tagit in ett stort bolag som heter Siemens Healthineers i ett kinesiskt sammanhang. Då, där vi har fått en order av dem. Och vi har även tagit in en wireless internet service provider i USA. Så, och de har vi inte estimerat ännu, för de är inte så direkt kopplade som de andra kunderna kanske kan anses vara då direkt mellan vår kund och slutkund då. Men det är väldigt spännande i alla fall, och vill man ha en liten uppfattning av liksom hur stor är den här 480 miljoners värderingen då? Om man tittar lite på den övriga utvecklingen inom all fixed wireless access inklusive 4G och 5G och sådär, så kommer den växa med 20%. Tittar vi på bara 5G-delarna här och millimetervåg, så kommer den ju växa med 88% i CAGR per år framåt. Och det ger, om man räknar på 2023-25 på den här ordern, för 4% marknadsandel bara. Så att det finns väldigt mycket fortfarande att göra i den här marknaden. Vi startar ju då med utveckling 2023 eller leveranser för den här nya produkten, vilket då är väldigt spännande. Om vi tittar på de här Fortune 100-kunderna då, vad har vi gjort där egentligen under åren? Så började vi redan i oktober 2018 och fick första ordern på 21 miljoner. Sen har vi fått ytterligare 5 ordrar. Och totalt är det på 84,8 miljoner. Och det har ju då varit delar både emitter och detektorer och allt möjligt som vi har jobbat fram över tiden. Och vi står nu inför ett väldigt spännande skede där vi liksom förhandlar om det som kallas för pilotlinor eller inte då då. Och i år är det väl det året som vi liksom vill se till att vi kommer till den diskussionen och får det stängt. Om vi nu hamnar där. Det är väldigt, väldigt spännande i alla fall och en väldigt stor kund. Sen har vi då den andra kunden som precis påbörjades i april förra året. Vi har levererat på första 7,5 miljoners ordern under Q4. Nu väntar vi på att se om de vill ta nästa steg, och vi har levererat bra grejer och de är nöjda med dem. Men det är, som alltid, det finns andra komponenter runt omkring också som ska fungera. Så att vi har verkligen bildat och byggt upp ett otroligt intressant läge inom den här sensorlasertekniken här under de sista 2,5 åren. Och hur levererar vi det här då? Jo, om vi tittar på vår fotonicsverksamhet så har vi en fabrik. Vi har liksom inhouse-produktion och den ligger i Glasgow. För närvarande har den en kapacitet på kanske 140-200 miljoner i att den kan leverera. Vi levererade ungefär 65 miljoner eller 72 miljoner tror jag det var förra året. Så vi har fortfarande utrymme och kapacitet, vilket vi bygger på. Men med tanke på den här stora Fortune 100-kunden så kommer vi säkerligen behöva bygga ut det här. Eller med väldigt stor sannolikhet behöva göra det. Så att eftersom den typen av försäljningsvolymer kan ju röra sig om kanske 10-20 gånger den intäkten vi redan har fått per år framåt. Så då behöver vi bygga ut. Om vi tittar däremot på wireless-sidan så har vi en fabless-modell som det kallas. Det innebär att vi inte äger fabrikerna utan vi köper kapacitet och de har redan byggt kapacitet. Och där har vi både kapacitet i USA och vi har det i Tyskland. Och sen har vi paketering och surface mount som det heter på andra ställen i världen. Så allt det där är uppbyggt och redo för den tillväxt som vi ska se framför i 5G-området då. Men hur har vi kommit dit på vägen? Ja, vi har ju satsat väldigt mycket på interna utveckling och alla duktiga folk i bolaget som då har tagit fram den här tekniken. Vi har investerat nästan upp mot 300 miljoner kronor på olika sätt i bolaget under de här åren, varav en stor del har varit det som vi kallar då för NRE eller prefunding av de här Fortune 100-kunderna och andra kunder inom 5G. En annan del är ju våran egen utveckling, det som blir kapitaliserad R&D. Och sen då självklart inköp av CapEx-delar i det hela.
Om vi då tittar på vad kan man tänkas ha för typ av marginaler inom halvledarbolag? Och här har jag tagit med ett gäng olika halvledarbolag. Och våra mål är ju att ligga på 40-60% då i det hela. Och här kan man säga att de flesta bolag gör det. Och sen beror det ju då förstås på hur mycket volymer du får. Ju mer volymer du får, desto bättre EBITDA-marginal får du ju förstås. Och vi har inte gått ut med några siffror på denna nu. Men man kan ungefär se var bolagen ligger här. Här kan ni även titta lite grann på hur det ser ut på vår ägarlista. Vi har nyligen adderat till exempel tredje AP-fonden. Köpte 2 miljoner aktier. Vi har också under de senaste veckorna sålt 5 miljoner aktier via en av huvudägarna till tyska institutionella fonder som går in i bolaget. Vi har nu, som jag sa tidigare, ungefär 20% plus som institutionella ägare. På Avanza har vi ungefär 16 000 ägare i dagsläget och det växer hela tiden. Vilket är jättekul och varit ett stort intresse från Avanza sida. Sen så jobbar vi då på att byta lista och det är ju inte ett jobb som är jätteenkelt. Vi har lagt ner en väldig massa på det här. Vi började egentligen redan för 2,5 år sedan och skruvade om bolaget att rapportera i det som kallas för IFRS. Det har vi gjort nu i 5 kvartalsrapporter. Vi har gjort en pre-audit under hösten med Deloitte. Det är förstås findings och förbättringar och de har vi jobbat med. Vi har ändrat ganska mycket nu. Vi har en styrelse som är exempelvis 3 kvinnor, 3 män. Vi har satt till en ny person då som är CFO för Haldex som sitter för vår audit committee. Och massa sådana saker som måste göras för att det ska stämma med koden och alla de här grejerna. Väldigt nyttigt arbete i sig. Vi har haft ett kick-off-möte för några veckor sedan med Nasdaq. Auditen har precis börjat öppna upp datarum och titta på alla grejer nu då. Och vi har startat legal och tax DD och due diligence runt det. Så målet är att gå upp till listningskommitté i början på juni för en listning 10 juni. Men som jag sagt tidigare, det är ju inte vi som bestämmer det där. Mer än att vi jobbar väldigt hårt på att säkerställa att vi uppfyller alla krav. Det är i slutändan Nasdaqs auditors som gör det. Så att vi jobbar väldigt hårt på att se till att de är nöjda med det vi gör. Och vi har kommit lång tid i tjänsten. Men jag tycker jag är konfident att vi gör ett bra jobb i alla fall. Om vi då sammanfattar alltihopa så kan vi säga då att bolaget är i ett väldigt intressant läge. Q4 var ett väldigt bra EBITDA jämfört med förra året. Trots att då året kom in flat på grund av corona så hade vi minskat kostnaderna med 17 miljoner och hade en bättre EBITDA på helåret också än förra året. Justerat. Som jag nämnde igen, vi har nu 21 design wins och flera av dem är på väg in i volymproduktion under året. Vi adderade alltså 9 stycken. 150 EV-core såldes förra året. Det är väldigt gott tecken på att vi ska kunna fortsätta addera design wins över 2021. Vi har då 2 stycken Fortune 100-bolag som agerar väldigt, väldigt bra tillsammans med och det går framåt. Vi har den starkaste kassan vi någonsin har haft gå in till något år och vi kan gasa väldigt kraftigt nu och bara tänka på att lägga till nya kunder, leverera på kunderna. Det gör att 2021, vi ser det som ett otroligt intressant år med alla de grejerna som är på gång så att det är mycket kul att vara och jobba i bolaget just nu. Tack för mig. Tack så mycket Anders. Då går vi till frågor. Först har vi en fråga från webben. Har ni använt pengarna från nyemissionen och till vad i så fall? Ja, vi använder ju pengar. Exempelvis har vi ju börjat göra capex-investeringar i fabriken i Glasgow. Vi anställer nu mycket mer folk. Vi köper väldigt mycket konsulter och grejer nu för flytten till Nasdaq. Det måste ju betalas alla jurister och annat som ska göra due diligence och alla möjliga saker. Så det pågår en väldig massa olika aktiviteter som vi gör. Mm. Och sen en fråga om konkurrensbilden också. Hur ser den ut? Ja, den är ju inte så enkel att svara på bara så där. Den skiljer sig väldigt mycket inom de olika områdena och även inom de olika områdena i sig. Men ska man ta det som där vi är starkast så att säga i 5G-området så är det ju då våran olicensierade 5G där vi liksom
fightas bara med Qualcomm. Sen finns det andra områden där vi har väldigt många konkurrenter. Sen är bilden lite annorlunda då inom Photonics-delen där vi har liksom inga så här direkt konkurrenter på det sättet, utan det är liksom bolag som gör komponenter på en högre nivå och kanske inte bara detektor och emitter så. Så att det är en komplex bild som man får nästan ta en längre fråga och tid på sig. Ja, jag förstår det. Mm. Hur går det med track to train? Jo, nej, men det går bra. Vi har ju då EVO Rail, för den som är intresserad. Sök på EVO Rail, gå in och titta på vad de gör i England. Nu har ju då tyvärr det varit lite liksom förseningar och sånt på grund av pandemin och utbyggnader, och man får inte bygga och man får inte flytta sig runt som man vill i lockdown i UK och sådär. Men systemet känns som det är klockrent. Vi har bevisat att man kan köra flera hundra kilometer i timmen och leverera flera gigabit. Vi har minst en gigabit fram och en gigabit bak på tåget när den är uppkopplat, när det åker förbi och sådär. Så att det känns som en otroligt spännande produkt framöver. Mm. Hur många av de här 150 EVK:erna tror du kommer bli design win? Ja, bra fråga. Vi kan ju först plocka bort ungefär 60% av dem, för det är universitet och annat som har köpt där vi bygger liksom mer för framtiden, alla som jobbar med det där. Men ja, det tar ju tid i olika, men jag hoppas på ganska många i alla fall. Jag hoppas att vi ska ha fler design wins i år än vad vi hade förra året. Så att, det är väl vad jag kan säga. Ja, jag förstår. Och samarbetar ni med IQE? Från Wales när det kommer till den här Fortune 100-kunden? Ja, vi köper ju det som kallas för liksom råmaterialet från IQE, och sen förädlar vi det med att lägga på nya lager och så vidare. IQE är ju mer en materialleverantör, om man säger så, på absolut lägsta nivå. Så absolut, IQE är en leverantör. Och vilket område tror du att ni kommer växa inom mest framöver, Photonics eller Wireless? Jag har en stark förhoppning att båda områdena ska bli minst lika stora framåt. Sen så kommer det nog skilja sig lite i när och hur tillväxten kommer i de olika delarna. Men potentialen finns i båda områdena, ska jag säga. Mm. Har ni upplevt några materialbrister i dagsläget som det har varit lite nu under covid? Nej, faktiskt inte. Det har gått riktigt bra. Det är klart, vi har ju inte heller varit i någon jättevolymproduktion, så att det kan ju vara därför det delvis står. Men den här materialbristen som alla pratar om just nu till bilar exempelvis, den drabbar inte oss då, för att det är CMOS-teknik som kommer oftast från TSMC i Taiwan, och vi har inte kund till dem, så att vi har inte det problemet riktigt. Okay. Och en fråga har kommit om disputen mellan Huawei och svenska staten. Påverkar den er på något sätt? Inte direkt så, skulle jag vilja säga. Däremot så har vi ju liksom börjat bygga starkt i Kina med den här Siemens-ordern. Vi har en annan kund innan och vi ser en bra utveckling. Många av EVK:erna är sålda i Kina, kan jag säga. Så att jag tror på en positiv utveckling. Jag tror inte vad Sverige gör med Huawei i det fallet påverkar oss speciellt mycket. Och har ni några mål framöver? Ja, det är klart att vi har. Sen har ju vi då liksom varit försiktiga med att dela de här målen externt då. För när man är ett bolag i ett tillväxtfas så blir det väldigt lätt att man säger fel, och då är det bättre att inte dela målen då mer exakt, för att liksom inte folk ska bli besvikna eller att man ska liksom gå åt andra hållet. Så att vi har tagit lite försiktigt med olika forecast och sånt. Men det är klart att vi har massvis med mål. Alltså under året, vi ska anställa väldigt mycket folk nu. Målet är förstås att komma i mål med de här förhandlingarna med Fortune 100-kunden och till en pilotlina. Vi har förstås mål att få alla våra kunder till volymproduktion och så vidare. Så det finns väldigt många grejer som pågår samtidigt. Och största utmaningen i dagsläget, vilken är den? Nej, men det är väl lite fortfarande, corona är lite som en blöt filt i viss mån i vissa områden, skulle jag säga, som gör att våra kunder inte kan komma ut i fält och testa saker på samma sätt och sånt. Så det är väl liksom en grej som kortsiktigt är ett problem kanske, men långsiktigt ser jag inte det som ett problem. Mm. En fråga här också, Amplion och deras Tier 1.
etta. Ja, precis. Nej, men vi har inte lyckats stänga den dealen ännu i alla fall. Vi jobbar fortfarande på som vår hårdvara tillsammans med Amplion är ju nu liksom i en produktionsfas där vi kan liksom börja producera volymer snart. Ska jag säga. Så att, vi får se om vi kan komma in där, men det är inte, vi har inte lovat något där så att säga, men vi jobbar självklart på att få en tillrätta på den fronten också. Ja, och det får bli en sista fråga nu. Senaste nytt från Fujikura. Ja, de har ju lanserat en ny produkt. De håller på med det. Vad jag förstår så ska liksom den produkten gå i volym i Q3 någonstans. Så mycket vet jag, men mer än så vet jag inte. Suveränt. Tack så jättemycket, Anders. Och tack till er där hemma också. Tack.